nej. Ja, bra. What? Ja, du måste hoppa. Han tar klubban över huvudet. Nej, han har klubban över huvudet. Ja, du måste hoppa. Den här grabben är mycket mer aggressiv. Någon aggro på dig? Nice. Yes, bro. Dör han nu? Kan ni ta mitt spel? Ja. Men något mer vill vi ta? Va? Den tar vi åt dig. Longbone är också värd att ta åt dig. Låsklicken. Stänger så vi. Fick du med det bästa av honom? Ja, hans spear och hans longbow ligger här. Du kan droppa mina arrows. Han var snäd, men ja, då måste vi... Jag tror, när han springer mot dig så där gör jag inte. Då måste man typ klicka X och bara kuta andra hållet. Ja, hur gjorde det? Du gjorde det. Du in på vodden. Det såg helt sjukt ut alltså. Nu kör man så man kan hoppa bak med då. Alltså han slog mig över halva helmen. Man kan inte slumma av den. Såg ni när jag flög eller? Ja men jag hittade inte. Jag trodde du flög in i väggen.